Kaptenen ber dig läsa detta kort noggrant innan avgång. Vänligen se till att ditt säkerhetsbälte nu är fastspänt, att bordet är uppfällt och armstöden är nedfällda, samt att solskydden är uppe. Vi rekommenderar att du har ditt säkerhetsbälte fastspänt under hela flygningen. I panelen ovanför ditt huvud hittar du en läslampa, en luftventil och en knapp för tillkallad personal. Bärbar elektronik som surfplattor och mobiltelefoner kan användas under hela flygningen om du har valt flygplansläge. Var vänlig och välj flygplansläge nu. Efter start och landning måste bärbara datorer placeras i handbagaget under sätet framme.